Välkommen tillbaka det här är Nick Agria. Nu ska vi titta på de fyra räknesätten som du har lärt dig sedan du gick i skolan eller före det till och med. Så Vi repeterar bara, jag vet att du kan dem. Men det är bra att repetera. Så det första är ju addition. Och då betecknar vi den här som en kurs eller, plus då vi använder ibland eller ofta ordet plus. Eh, vänta lite. Sen använder vi Egentligen adera, Ett tal addera med ett annat tal, ser man. Eh, dessa ord använder vi ofta. Eh, de växlar med varandra. Och sen har vi den här termen addera med term. Så när vi pratar om addition pratar vi om termer. Okay. Jag ska prata lite grann om andra saker senare och svaret på den när du har räknat är ju summa. Okay. Så ordet summa har ingenting att göra med subtraktion, multiplikation eller division. Det här handlar bara om addition. Och termen är därmed termen bara. Okay. Och sen det finns några ord som du kan förknippa med addition. Det är viktigt sen när du ska lösa problemlösning. Till exempel tillsammans. Sammanlagt. Dessa ord större än Mer än Så dessa ord. Och några till kanske som jag kommer inte på just nu. Och sen vi ska titta på subtraktion. Och betecknas hela världen på det här sättet subtraktion. Minus. Vi använder i vardagen minus. Och sen men den egentligen vi skulle använda är subtrahera. Nej, utan här. Hera. Och det här använder vi term också. Subtrahera term. Så när din lärare pratar om termer då pratar man om summan eller addition eller subtraktion. Och svaret på den här är skillnaden eller differensen. Differensen eller bara differens. Och dessa, motsats på dessa kan man använda i subtraktion till exempel mindre än eh legrean ingream till example dessa ord kan de förkni patil subtrahon okay iti po multiplikahon ke andra della abundance and man at x for at detect na multiplikation. Men i Sverige använder vi den här en punkt som är lite upphöjd då eller i mitten sådär. Så vi använder den där. Eh, vad kan vi säga om multiplikation? Vi har faktor Multiplicera med faktor. Så när vi pratar om faktor, inte faktor När vi pratar om multiplikation pratar om vi om faktorer, inte termer. Vi pratar om faktorer. Och svaret på en multiplikation är ju produkt. Så alla heltal är produkt. Till exempel jag är sju, det är en produkt av sju och ett. Jag har tolv, så det är produkt av det är produkt av 6 och 2. Produkt av 4 och 3. Faktorer. Faktorer 4 och 3, faktorer 6 och 2, faktorer 12 och 1. Det kan hända också att faktorer 2 och 2 och 3 det är också 12. Okej, okay? så när vi pratar om faktorer då pratar vi om multiplikation. Pratar vi om produkten pratar vi om multiplikation. Oftast använder vi ordet gångra. Eller, ja, vi gångrar 7 och 1, det säger vi ibland. Gånger men den som är egentligen Vi använder den matematiska ordet är multiplicera. Okay. Dubbelt så mycket handlar om multiplikation. Tre gonger sa mika. Handla rin o multiplication. O, the siste er jo division. De beror po var i verden kommer du ifron. So, har vi olika set. I Sverige, vi anvendar desa. Den. Eller, den. Okay? De den som vi anvendar i Sverige. och andra delar av världen. Men vi använder inte den här. Andra delar av världen använder fortfarande den som vi kallar slingande stolen. Vi gör inte numera i Sverige. Men om du använder den här, Då kommer från kanske till exempel Filippinerna som jag kommer ifrån. Det är okej okay. om det är jag som är din lärare. Jag vet inte för andra lärare men för mig som är lärare det spelar ingen roll för mig. Okay? Eh, ja, vilka, hur, vilka delar vi, ha, vi måste kunna eh, Vi dividerar Vi dividerar Delar med Delar med Ibland använder man på också Delar med eller delar på eh, Men dividerar är det bästa att använda det är det riktiga namnet då. Uh, riktiga ordet av den processen vi gör. Och vi har täljaren. Och vi har nämnare. Och då kallar vi svaret 2. Hur man gör saker och ting med dessa fyra räknesätten det kan du redan. Så att du kan gå till sidan 7 och 8 och börja göra 1001 och ett, ett till och med 1020. För att kunna se om du har gjort rätt. Det finns facit i slutet av boken. Det börjar från sidan 333. Så, och Vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.